Årets allsvenska anfallare nämligen. Här är de tre som fick flest röster. Rosenberg. Där ute jag finns. Rosenberg, härlig mottagning. Rosenberg i mål! AIK Goitom. Du lägger bollen till Goitom som gör mål! Ja, han är i osannolik form. Och så IFK Norrköping, Zenit. Kujovic i mål! Och så vackert Kujovic gör 1-0 Norrköping. Där har ni dem. Marcus Rosenberg, Henok Goitom eller Emir Kujovic. Hur har expertjuryn röstat? Icke Rosenberg, och det är jämnt och det är mycket jämnt, fast ändå med 42 poängs marginal. Skyttekungen i Allsvenskan 2015, Emir Kujovic, också målskytt på den stora guldeftermiddagen den 31 oktober i Malmö. Det är Kujovic och Norrköping som har årets bästa anfallare i Allsvenskan 2015. Och då vet ni vad som väntar. Jonas nämligen. Varsågod igen, Norrköping. Ja, det fanns en anledning till att vi åkte hit, och det var att det skulle bli en hel del Norrköping. Emir Kujovic alltså, årets allsvenska anfallare. Och där får du dem. Grattis! Tack så jättemycket, tack. Vad har känts bäst för dig under den här säsongen? Jag tror sättet vi spelar på har varit... riktigt bra. Vi har spelat fantastisk fotboll, och vi har spelat en fotboll som passar allihopa, och väldigt offensivt, och för mig som anfallare så har det varit bra. De har fått mycket chanser. Nu trackar de dig här bakom också, men de har väl egentligen dig att tacka för allting, är det inte så? Jag vet inte. Nej, vi är ett lag. Vi har vunnit som ett lag, så att alla har en stor del i det, såklart. Det blev väldigt många mål framåt. Visste du att du hade det här i dig inför säsongen, eller fanns det osäkerheten då? Nej, det visste jag faktiskt, för att sen jag blev skadefri då förra sommaren så gjorde jag en bra höst, och egentligen så har jag tagit med mig det självförtroendet in i den här säsongen, så att jag gick in med ganska högt självförtroende in i den här säsongen. Jag var ju och trackade dig lite här för missen mot Åtvidaberg, den är ju helt bedrövlig, men ändå så lyckas du komma tillbaka och vinna skytteligan efter det. Hur gör man det? För att själv hade jag gått omkring och varit förbannad i ett halvår. Ja, jag ska plocka det där ute sen. Okej, tack. Nej, jag skojar bara, men... vad heter det? Jag tror jag är ganska starkt mentalt. Det gäller att man kan hantera motgångar och även medgångar då, som nu när det går bra. Men, och sen tror jag också på ödet. Det var meningen att jag skulle missa där och sen göra 21 mål och vinna Allsvenskan och vinna skytteligan, så att det kliar inte mig så mycket faktiskt. Du bjuder på den alltså? Ja, det är lugnt. Ja. Hur toppar man det här? Om jag ska vara ärlig så vet jag inte. Vi har ju vunnit Allsvenskan, jag har vunnit skytteligan. Vi har spelat fantastisk fotboll, mycket folk på läktaren, och ja, jag vet inte hur man ska toppa det. Kanske Champions League. Ja, det är möjligt. Ja. Bra. En applåd igen här nu till Emir Kujovic. Tack så mycket. Och de trodde möjligen att det skulle vara en ganska lugn lagmiddag, men det blev det inte. Det är rätt mycket folk här nu. Det strömmar hit folk faktiskt. Det är lätt hänt att ryktet går, Jonas. Det kallas för direktsändning. Välkommen tillbaks, Jonas Dahlqvist, som alltså finns på IFK Norrköpings lagmiddag där i Norrping. Jaha, Emir Kujovic, vad säger du om honom till att börja med? Ja, men alltså bara den prestationen vi har pratat om där, 21 mål på 19 matcher, säger väldigt mycket. Och jag tycker det är intressant det som Jonas faktiskt frågar honom, om han visste att han hade det här inom sig. För jag ställde samma fråga till honom, jag tror det var någon gång i augusti när han hade gjort 12 mål och sånt där, att om han var förvånad då, eller exalterad över den här, att det hade gått så bra. Och han var kolugn och bara nej. Han visste att han hade det inom sig, och då ser man vad en skadefri säsong faktiskt gör. Och sen också, han vill vara en vinnare. Jag frågade honom inför guldmatchen vilka bilder han målade upp, och då sa han det utan att tveka, liksom att ja, men jag målar upp mig själv som en vinnare. Och mål, mål, mål. Ja, och han är precis som att det här att han gör så många mål, inte många mål i en match utan spritt, och att han gör mål på många olika sätt. Han kan liksom avsluta med huvudet, han kan skjuta utifrån, han kan skjuta in i straffområdet, och liksom han har ett sånt brett register. Och att det är verkligen en hyllning också till Janne Andersson som ju faktiskt hade honom i Halmstad BK. Han körde fast lite i Turkiet, kom tillbaka skadad, och de fick liksom ordning på honom. Och det här förtroendet som han fick från Janne Andersson som han växlade ut i alla de här målen. Bara för att förtydliga det där. Alltså det är 21 mål,
fördelade på 19 olika matcher. Med andra ord har han gjort 19 en alltså mål där han gjort ett mål i matchen. Och grejen är den, så målskytt är det mycket lättare att göra mål när du har gjort ett mål. Så då är det lätt att det kommer ett andra mål, för då har du självförtroendet i det. Och därför är det en jäkla styrka att kunna fördela dem över så många matcher. Och då blir han mycket mer betydelsefull. Sen är han ju liksom inte bara en målskytt, han är ju hubben rent spelmässigt för IFK Norrköping också. Så liksom att både kunna vara målskytten och hubben spelmässigt, det är ju liksom... Och hälften av de 21 målen har varit poänggivande. Mm. Jag tror att det är 9 stycken som har gett liksom segrar senast i guldmatchen när han gjorde 1-0. Så att bara det är den betydelsen för IFK Norrköping att han fixar poängen.